hon gjorde ju båda målen mot Kalmar senast, var det ett drömmål. Hon har avgjort de tre senaste matcherna som Piteå har vunnit. Nu är vi igång då. Det är tabelletan Piteå mot tvåan Häcken. Trots ganska liten i växten, skicklig på att komma ut med bollen i duellerna. Lundqvist tar boll. Ikide följer med i Lerussis löpväg. Här kommer Kafaji. Vilket mål! Oj, oj, oj! Rosan Kafaji skickar in den i 1-0 Häcken. Och det blir helt knäpptyst här. Det såg inte ut som var en chans från början. Men hon hittar ett sätt att avsluta. Ja, men det sättet hittar hon inte. Hon skapar det sättet. För att det hon gör med bollen lurar hela Piteås mycket skickliga backlinje. Rosa Kafaji gör mål på nytt i femte fullträffen den här säsongen. Fin crossboll. Här är hon igen då. Kafaji skapas utrymme. Kommer till avslut. Och gör det igen! Rosa Kafaji slår till med ett drömmål. Det andra drömmålet på bara några minuter. Vad är det vi ser? Ja, att det är inte en talang längre utan det är en storstjärna. För det här är ett... Om det första var enormt vackert så var det här någonting alldeles, alldeles extra. Vilket avslut. Vilken prestation. Vilken spelare. Här är det läge. Här kommer skottet. Från Andersson som landar på målburen. Blackstad. Jättefin passning av Wik. Finns utrymme. Vilket anfall. Här kommer Lurisi. Och här är det ett läge där det borde varit 3-0. Anvegård får inte till det. Får inte träff i. Nej, klart de ska göra mål, Anvegård. Otroligt fint anfall hela vägen från Häckens sida. Stefanje drar sig tröjan men har fin ändå passning med sig bollen och får fram den till Lurisi. Tillbaka till Kafaji som går för ett hattrick. Här kan hon dra till med vänstern och den är strax utanför. Jag får inte riktigt den där träffen. Nej, jag får hon inte den. Hon hade två i första. Men återigen, Anna Andregård är nog lite frustrerad. Går det snabbt? Ja. Häng med nu. Häng med nu. Larissa tar den. Och vilket bollen avslut! Oj, oj, oj! Hon chippar in den, det är 3-0 Häcken. Ja, Larissas fart, den måste man se upp med. Ja, den är enorm. Alltså, det är nästan så att man tror att det är en spelare från annan plan. Det går så otroligt fort. Den syns inte riktigt på benen, hon bara flyter fram. Och sen blir det där avslutet. Det här blir alltså första förlusten för Piteå. Kryssat mot Rosengård och mot Linköping. Men här förlorar man för första gången. Och Häcken bara fortsätter att ånga på i damallsvenskan. Ja, men de börjar den här matchen på ett fantastiskt bra sätt. Första 20 minuterna, det var väl hela Häcken